Yes, Gustav Svensson, vi får med 2-0 mot Dynamo Moskva. Vad tycker du om matchen? Vi mötte ett väldigt bra lag. Det visste vi att vi skulle göra innan. Vi visste att vi skulle föra spelet och ha mycket boll. Och det gjorde de, och de har ett väldigt, väldigt bra lag med väldigt bra individuella spelare. Jag tycker ändå att vi står upp relativt bra. Vi lyckas skapa tillräckligt mycket chanser för att göra ett mål, tycker jag. Sen är det ett bättre lagmöte. Vi jobbar och sliter defensivt. Okej, tycker jag, godkänt. Slarvar lite för mycket i anfallsspelet för att säga att det är godkänt. En bra försäsongsträning, om man kan säga så. Det blev några löpmeter. Man får bara se det som träning och utvecklas och försöka bli ännu bättre. För att, det är sådana här lag som vi vill spela mot i Europa. Det gäller att vi blir lite bättre på vissa delar. Din insats personligen, vad tycker du? Okej, tycker jag. Kämpade på så mycket jag kunde defensivt och ville och försökte vara med så mycket offensivt som jag orkade och kunde. Och ville visa att jag kan mer än vad jag kanske har visat innan i anfallsspelet framförallt. Okej ändå, tycker jag. Delar av matchen som man är otroligt trött för man får springa väldigt mycket. Annars så tycker jag okej. Du har fått spela tre matcher till mig nu med Tom på innermittfältet. Jag tycker det samarbetet funkar nu. Ja, det funkar bra, tycker jag. Det funkar bra från början, tycker jag också. Vi är väldigt lika varandra i spel så att det är ganska lätt att läsa av varandra. Vi tänker ganska lika i många delar av matchen. Så det funkar bra. Ingen av oss är ju kanske den, som jag sagt innan också, inte den som dribblar igenom 10 pers. Men med tanke på motståndet idag så tycker jag att det blir ett gediget jobb. Tack så mycket. Tack.